Där står ni och visar upp rumporna varje dag. Vad kan ni vara? Max 12, 13 år tror jag. Rosa skinkor. Hur kan man visa sig för någon som är så gammal? Ni tror jag är fattig. Inte råd att ringa. Vad ni ska få smitt. För 1,75 per minut ringer jag och kallar. Oj. Dygnet runt. Till vem som helst. Va? Till föräldrar, kusiner, magistern. Försvinn! Bort med dem.